Min namn är Egidio Cigognini. Jag är pensionerad nu. Jag har varit där i Sverige 36 år ungefär. Jag började dansa efter min skilsmässa. Jag kände mig lite ensam. Jag visste inte vad jag skulle göra precis på kvällarna. Och då jag började på en bokkurs. Det började kännas väldigt bra. Då jag började med lite foxtrot. Och sen jag tyckte det var ännu bättre. Och då jag började också med tango. Och då det blev... Och det, alltså, från när jag började dansa, jag kände... Jag har inte känt mig ensam. Inte mer än det. Det finns alltid någonting att göra. Någon som ringer, vi är på väg hit och dit. Och min sociala liv är förbättrat väldigt mycket. Jag heter Håkan Westerberg och håller på med line dance. Och jag tycker att dans är viktig därför att man kan röra på sig till musik, och det är alltid trevligare än att vara ute i skogen och springa, tycker jag. Och sen så är det ju ganska många andra som tycker att det är roligt att dansa också, så att då får man den sociala sidan också. Och det har varit mitt liv ända sedan jag var 15 år ungefär, dans. Så att det kommer jag fortsätta med tills jag lägger skorna på hyllan. Jag drömde den var fel. Det är alltså en klaffgitarr framtagen av Leif Ljungberg i Älmhult på den tiden han bodde där, för ganska många år sedan. Det var så här att Leif jobbade med funktionshindrade, och då var en kille som absolut ville spela gitarr, men de hade alltså så pass gnaggat att de inte kunde ta en ackord. Det gick för det år, Leif han funderade och funderade till slut. Om jag stämmer upp gitarren i ett öppet ackord och sen sätter en klapp på sjätte bandet, då gjorde han det funka. Fantastisk uppfinning. Och den här den associationsbanorna, musik för hjärnan är fantastisk. Alla mår bra av musik. Det här är en rolig folkbildning faktiskt.